mina vänner och välkomna till kökets middag. Eller ska jag kanske säga benvenuti, för idag så ska jag få äran att inviga grillen för säsongen här på köket. Och så kommer jag också bjuda på en italiensk favorit jag har, och det är nämligen tagliata. Och det är helt enkelt skivat grillat nötkött som serveras med underbara tillbehör. Och en av dem som jag kommer göra, det är rostad mandelpotatis och så blir det rostad vitlökssås. Och jag bär med själva potatisen och vitlöken som ska in i ugnen, för det kommer att gå klart där medan jag sen går och grilla. Ganska så generöst med olivolja på mandelpotatis som jag har valt idag. Och det är helt enkelt för att de är väldigt goda och går relativt snabbt i ugnen att rosta. Och sen så har jag på tomater för att få den här liksom härliga umami-smaken också på. Och sen vitlöken som ska ha mycket olivolja för att den ska rostas och sen mosas ner till att bli en sås. Idag så ska jag grilla entrecote, för det tycker jag är otroligt gott att lägga på grillen. Och den får gärna vara lite så här välmarmorerad, det blir det bästa resultatet. När man har så här fint kött som jag har valt idag så tycker jag absolut inte att man ska hålla på med grilloljor och så, utan man ska låta råvaran tala för sig. Så bara på med salt och peppar, och nu ska jag ut och grilla det här fina köttet. Entrecote så passar jag tiden väl så att jag får den sådär perfekt medium rare. Och när man grillar entrecote så händer det ofta att det kommer upp eldflammor ur grillen, och det är inga problem överhuvudtaget, för det är nämligen fettet som köttet är marmorerat i som smälter och då åker ner på kolen. Men inga problem, så ska det vara. Och nu är vitlöken så här rostad och mjuk och härlig. Så nu ska jag bara mosa den här med gaffel. Och sen så kommer jag blanda det med majonnäs och salta peppar. Så det blir en underbar rostad vitlökssås till det här köttet. Och köttet som jag nu har grillat, det får gärna stå och vila en liten stund. Så att inte det sen släpper all köttsaften när man skivar upp det. För skiva ska det. Och så kommer jag lägga det här på en stor skärbräda. Som jag då lägger rucola i botten, och så kommer jag lägga på köttet och så den här goda såsen. Och så pinjenötter och parmesan. Jag avslutar med lite pinjenötter som är rostade på den här härligheten. Och jag gillar att servera tagliata så här på en skärbräda, för jag tycker det blir rustikt men också väldigt, väldigt härligt. Och framförallt så är detta en underbar god rätt som hela min familj älskar. Prova du också att bjuda din familj på tagliata. Receptet hittar ni på köket.se. Hej då!